till en ny video. Idag är jag inne på Forest to Play och jag tänkte utforska en ny stad. Det har kommit in en kille som heter Tedanhei och han har redan, jag tror det var första veckan, gjort en stad. Och den är helt amazing, så jag ville bara dela med mig av den. Alltså innan dess så tänkte jag visa det lite fulare som jag har byggt. Jag har byggt en så här biosalong / teater. Jag vet inte riktigt vad det kommer vara, men det ser mer ut som en teater fast jag hade tänkt vara en biosalong. Men den är inte direkt nödvändig, men den är bara fin. Och så har vi så här en liten reception här och så. Och den ligger liksom under mitt hus. Och det är ju bara kul att kunna gå ner och kolla på lite tv. Det får ju vara realistiskt också. Och sen har jag gjort lite ändringar i mitt hus. Jag har gjort så här, öppnat en vägg där. Det var typ det mesta. Och sen gjort i ordning lite där och sånt. Men då, ifrån mitt hus här, så kommer man gå hit bort. Ner bland hela staden. Nu ska vi se, jag tar ett YOLO-jump här. Men medan jag går i så vill jag bara säga att jag var ju ganska nervös i förra videon. Jag pratade ju om gymnasiet och allt, fast alltså gymnasiet, det var ganska kul. Alla var snälla och sånt och man gjorde, alltså man lekte bara typ första veckan. Så det var inte så här några lektioner och sånt, fast det kommer vi börja med nu på måndag. Och jag är nu nervös för det istället. Och jag har inte fått något schema, så jag vet inte riktigt när jag kommer sluta och sånt. Så vi får se hur det blir med alla videos. Men man gick där och sen kommer man här. Så här börjar Bullerbyn, som de säger att det heter. Det finns någon liten railroad här. Och sen här står det, välkommen till Bullerbyn. Här är alla familj, Hugga i Träbyn. Okej. Restaurang, kyckling och melon billigt. Okej, det kan man behöva veta. Vi har en, vad heter det? Fontän här. Och det här tycker jag är coolt. Alltså, det är så fint byggt. Heter det. Okej, restaurang till dig hus. Okej. Alltså, gud, jag skulle vilja bo här. Jag får nog köpa en plott här någon gång. Men där uppe hade han tänkt bygga ett torn, kommer jag ihåg. Fast det är inte riktigt klart, men det ser ut att bli fint. Sen har vi lite natur här och Teddans hus. Det är så himla fint inrätt. Jag typ dör. Kolla liksom. Och så, jag gillar de här trästommarna i taket. Och sen trappan är bara helt av mig. Åh, den är ju byggt ut här. Och så kommer man upp på övervåningen där han har lite så här förvaringsrum och en säng i hörnet. Sen här kommer man ner. Oj. Så. Ska vi testa gå hit? Det ser ut att vara någon förlängning. Ja, först då. Jag vet inte vad det heter. Jag är dålig på svenska. hitåt antar jag man ska. Tror jag. Restaurangdalen, mysigt. Ja, men jag vill kolla här. Lite först. Vad är detta? Och lite så här utsikt. Och sånt. Men vi går in i tunneln. Ska vi se. Här har vi en shop. Hennes personal. Vad säljer de här? Sadel. Aha. Kan vara bra att veta. Kommer ut härifrån. Så. Här har vi en restaurang. Den heter Grottan eller Dalen. Jag vet inte riktigt. Ser mysigt ut. Åh, det här var ju fint. Vad står det där? Okej. Det står så här skyltar på andra sidan. Ingen kommer säkert se dem där. Ja, det var här de ställde kyckling och potatis. Vänta, stod det inte melon också? Oj, vad mycket. Okej. Vi går vidare. Plottar och hus. Nya centrum. Wow. Det är det här som heter Dalen. Alltså, shit. Så här fint vattenfall som kommer ända där uppifrån. Från typ någon så här skjul eller någonting. Ska vi hoppa och kolla. Alltså, wow. Hur kan de ens ha sådana här idéer? Inte ens jag vet typ hur man bygger ett fyrkantigt hus.
Alltså, här var Sesses lilla stuga. Åh. Vad fint. Och så går vi vidare hit. Avils stuga. Kolla så här. Uppe där. Och där vart också. Wow. Oh. Det här var fint. Vänta, vi går ner först. Ser ut att vara något sån här förvaringsgrej här nere. Och så går vi upp. Ja, det var typ likadant. En säng. Och lite grejer. Och sen, vänta, nej, här. Oh, shit. Nu går vi ut igen, men jag fattar inte hur ska man komma upp dit. Är det kanske bara så här prydnad eller detaljer och sånt. Ja, det där var den där utbyggnaden. Oh, här har de byggt ut. Okej. Följ tunneln för att komma till nya centrum. Cirka 50 meter. Ja, det är bra. Affärer. Oh, här kan man köpa en affär. Kan vara bra att veta. Okej. Okay. Man går hit, tror jag. Nya centrum. Välkommen till Mekieti. Vilket fint namn. Ja. Mekieti nummer 1. Okej. Okay. Här har vi sedan regler. Mm. Alltså jag har jättesugen på att köpa ett hus här. För min lilla... Jag vet inte vad det är jag har byggt. Typ en liten hobbytål här jag har. Men jag vill ha ett sådant här stort hus. Alltså det är ju bra att ha två hus ifall man får typ slut på plats i ens ena. Oh, Mekieti nummer 4. Bor det någon här? Promis lilla stuga. Nej. Alltså, hur kan folk bygga så här? Jag blir bara avundsjuk. Oh, jag har lite tänkt på att man kan ha så här träd som typ blomma och sånt. Det är den stuga. Okej, okay, det var ingen inredning där. Oj. Alltså, jag är jättesvårt för att komma ut genom dörrar. Här verkar det ta slut. När de bara bygger. Oj. Ja, lite lava där också. Mm, hemtrevligt och så. Och sen... Jag tror staden tog slut där faktiskt. Om det inte finns någon mer. Åh, här borta ser det ut och... Här går en trappa ner. Ta hit kanske man ska. Och så har vi ytterligare hus här som är oklart. Och sen finns en plott att köpa. Kanske jag kan bygga någonting här. Kan ju fråga lite hur mycket en plott kostar, för jag tror jag kommer verkligen ha råd med det. Men jag tror det var hela Bullerbyn. Jag ville bara visa er den nya staden för att jag tyckte den var jättefin och gillade den väldigt mycket. Så nästa avsnitt kanske vi ser när jag håller på att bygga ett hus där. Kom gärna med idéer om hur mitt hus ska se ut så och sånt, så kanske jag kan bygga just ditt hus. Men tack för att ni kollade, gilla, prenumerera och kommentera videon, så hörs vi senare. Hej då!